Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. You look like a movie. Kan du släppa dem där? Bra. Bra. You sound like a song. My God, that reminds me of when we were young. Let me photograph you in this life, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old. It made us restless. Oh, I'm so mad I'm getting old. It make me reckless. Okej, okay, du, jag ska säga så här, jag ska vara ärlig. Du är en liten oslimpad diamant. Det är liksom, det finns lite av och på-knapp. Ibland är det så här, wow, det här är supernice. Och ibland bara, lite klämt. Jag vill höra en till låt. Förlåt, det här blir den värsta pläderingen. Får jag fråga en sak? Kan du något med Rascal Flatts? Let me to where you are. Another zoo broke my heart. Ja. They were like northern stars. So pointed me on my way. Ja. När du ska gå upp. Där har du bara lyfta lite här så att pyttele lite. Lite. Bara pyttele. Inte så spänt över läppen. An every long lost dream led me to where you are. Not as you broke my heart. They were like northern stars. This much I know is true. Ja, men du ser! Exakt den rösten du har.